Nytt avsnitt av den här serien kommer nästa tisdag. Nu är det dags för reprisen av Rikets kultur, men innan vi startar det programmet så ska jag bara berätta att det tal till nationen av Erik Bäckman som har utannonserats i en del tidningar, det kommer först i den upplaga av programmet som sänds nu på måndag. Nu är den ju helt förstörd. Ja, men så farligt är det väl inte. Jag tycker man kan, om jag rättar till de här bärerna här så... Den kommer ju inte att räcka till 20 fruar nu. Ja, hej och välkomna tillbaka till Rikets kultur. Ikväll ska det handla om bilder i konstens marginal. Om de där röda bockarna i den väletablerade kulturens ytterkant. Det ni såg allra först här kände ni säkert igen. Det var en absurd scen ur den hejdlöst roliga tv-serien Tårtan. Den skapades en gång utav de båda filmarna Håkan Alexandersson och Carl-Johan De Geer. Och de har länge gjort film tillsammans. Deras senaste heter Res aldrig på enkel biljett. Och de har precis haft premiär. Du, Maja, som har sett filmen och också träffat de här båda upphovsmännen, kan man säga att det här är en film i deras stil? Ja, det kan man. Det är samma risiga omgivningar och samma tafatta och fumliga människor som går omkring och försöker klara av någonting som de inte riktigt går i land med. De har ju haft lång tid på sig att utveckla den här stilen, Carl-Johan De Geer och Håkan Alexandersson. De lärde känna varandra redan i tonåren i slutet på 50-talet. Och just det här egensinnet har funnits hela vägen i alla tv-serier och filmer. Så har man sett en och får syn på en annan känner man genast igen det. Men den skiljer sig ändå? Ja, det gör den. Därför att här har de för en gångs skull haft en normal långfilmsbudget att jobba med. Så de har kunnat lägga ner stor omsorg just på bilderna. Det är ju bildkonstnärer de är. De har ju varit duktiga stillbildsfotografer båda två. Carl-Johan De Geer är ju en välkänd scenograf. Och här finns omsorg i komposition och ljus och sådär som är härlig att titta på. Varför heter den Res aldrig på enkel biljett? Ja, det tilldrar sig någon slags avlägsen framtid den här historien då i ett sophögsliknande samhälle där människor låter sig luras iväg. Det är ju bara verklighetsflykten som finns kvar här. Men de åker på enkel biljett till någonting som kan vara deras egen förintelse. Och så finns det då en nedgången detektiv som ska försöka bringa reda i det här. Är det alltid lika dystert i filmen eller? Nej, det är faktiskt en del humor också, även om det är mycket som är mörkt. Nu kan man väl säga att berättelsen kanske är svagheten. Den är tagen nu de sista sidorna i en roman som Carl-Johan De Geer har skrivit. Och den bär väl kanske inte riktigt. Man skulle vilja ha en tydligare och mer bärkraftig historia kanske. Men bilderna är fortfarande det man njuter av. Och där finns distans, där finns ironi då till andra deckarhistorier och till filmer och sådär som man skrattar åt. Så även om de har haft pengar ut för en bättre produktion så är det ändå en problem med distributionen De stora filmdistributörerna tror ju inte på de här filmerna. Så det blir det alternativa utbudet som man kommer att få leta efter den här filmfantasin om en sophögsliknande framtid. Ja, det...